Okej, försök att inte aggro eld. Ja, du har redan aggrot honom. Akta. Bakom oss, spelare! Locken. Bra. Ja. Döda den. Bra. En ovanför. Eller? Ja. På mig. Yes. Nice. Du, jag kanske kommer dö av poison. Jag är beredd. Är du good? Ja, jag hittar. Ser du vilka sopor? Dude. Snyggt, alltså. Jag är ju fan sicko mode från där. Alltså. Ja, jag märkte det.